Norén lyfter mot Williams. Och Båt har bra spelat. Bertilsson kommer in i bra läge och det är mål. 1-0 för Gävle. Och frågan är vem som egentligen är sist på den där bollen. 23 minuten noterar vi. 1-0 för Gävle. Är det Dio Williams verkligen som är sist på den? Ja, mitt i en period när Helsingborg hade det mesta av spelet. Här ser vi det igen. Båt till Bertilsson och in med bollen. Jo då, han är där och klackar in den, Williams. Det tog på en försvarare först, som är Hellström. Och så är det Williams sist på bollen. Och vi har 1-0 för Gävle. Dio Williams, femte mål för säsongen.